Grundläggande matematik för SFI. Del 2. Taluppfattning. Före och efter. Vilket tal kommer före 101 och efter 101? Talet 100 kommer före 101. Talet 102 kommer efter 101. Före, efter. 87 kommer före 88. 89 kommer efter 88. 0, 1, 2. Tallinje. Det här är en tallinje. En tallinje. Vi har 149 före 150. 151 efter 150. Och här har talet bytt tiotal. Här är tiotalet 4, 40. Här är tiotalet 50. En femma. Vi har talet 149. Ettan är hundratal. Ettan betyder 100. Vi har fyran. Fyran är tiotal. Fyran betyder 40. Och vi har nian. Nian är ental. Ental. Nian betyder 9. Vi kan skriva så här. 100 plus 40 plus 9 är lika med 149. Det här tecknet kallas för additionstecken. Det är addition. Och vi har det här tecknet. Det kallas för likhetstecken. Likhetstecken. Det ska vara lika mycket här på högra sidan som den vänstra sidan. Det väger lika mycket. 1000, 1001. 1002, 648, 649, 650, 74, 75, 76, 1203, 1204, 1205, 508, 509, 510. Tallinjer. Talen före och talen efter. Vi fortsätter med addition. 9 plus 1 är 10. 1 plus 5 är 6. 8 plus 6 är 14. 4 plus 9 är lika mycket som 13. 9 plus 7 är lika mycket som 16. Och 1 plus 6 är lika mycket som 7. Vi har term plus term är lika med summa. Term, term blir summa. Term, term
summa. Term, term, summa. 22 plus 4 är 26. 95 plus 4 är 99. 16 plus 3 är 19. 85 plus 4 är 89. 48 plus 2 är 50. 94 plus 8 är 102. Likhetstecken. Man kan säga också 94 plus 8 är lika mycket som 102. Eller 94 plus 8 är lika med 102. Man kan alltså säga plus. Plus. Istället för addition. Här har vi subtraktion. Subtraktion. 9 minus 0 är lika mycket som 9. Istället för subtraktion kan man säga minus. Minus. Det är räknesättet. Räknesättet. Subtraktion. Eller addition. Här har vi term minus term är lika med differens. Term minus term är lika med differens. Term minus term är lika med differens. 13 minus 7 är 6. 6 minus 4 är 2. 8 minus 7 är 1. Term, term, differens. 12 minus 6 är lika mycket som 6. 14 minus 5 är 9. 7 minus 1 är lika med 6. 12 minus 2 är lika med 10. 10 minus 6 är lika med 4. 32 minus 7 är 25. 43 minus 6 är 37. 65 minus 1 är 64. 99 minus 9 är lika med 90. 74 minus 1 är lika med 73. 96 minus 5 är lika med 91. Term minus term är lika med differens. Här ska vi göra lika. Vi har likhetstecknet här. Det ska vara lika mycket här som här. 10 plus någonting är lika mycket som 14. 10 plus 4 är lika mycket som 14. 10 plus 4 är lika med 14. Vi kan tänka att 10 plus x, någonting, är lika med 14. 10 plus 4 är lika med 14. X är alltså 4. 7 minus någonting är lika mycket som 6. 7 minus x är lika med 6. 7 minus 1 är lika med 6. X är lika mycket som 1. Vilka tal ska vara här? 35 plus någonting ska bli 48. 12 plus någonting ska bli 25. 12 minus någonting ska bli 5. Vi fortsätter. 9 plus
någonting är lika mycket som 10. 7 plus någonting är lika mycket som 10. Det här var enkelt, lätt. 9 plus 1 är lika med 10. 7 plus 3 är lika med 10. 3 plus 7 är lika med 10. 1 plus 9 är lika med 10. 0 plus 10 är lika med 10. 9 plus 6 är lika med 10. X är lika mycket som 1. 9 plus x som är 1 är lika mycket som 10. 7 plus 3 är 10. 3 plus 7 är 10. 1 plus 9 är 10. Och 0 plus 10 är 10.